Hej, nu sitter vi här och har en videointervju med Helene Ahlsson. Helt enkelt eftersom att till helgen så drar tävlingssäsongen igång på riktigt med Better Bodies Challenge för tredje året i rad. Det har blivit, när man blir varma i kläderna och kommer igång ordentligt. Och det har blivit en tävling där många går upp för första gången på tävling. Och nu i veckorna så har ju vi varje vecka fram till Sweden Grand Prix så låter vi ut två biljetter till Sweden Grand Prix där våra bloggare på body.se svarar på frågor om tävling, om sin tävlingssatsning. Och det har kommit in så pass mycket så att vi har beslutat oss att bunta ihop dem till den här intervjun när vi pratar med Helene som är våran tävlingsexpert om vad man ska tänka på inför en satsning. Och Helene, du är ju en av våra mest erfarna atleter. Du har representerat Sverige utomlands och har en lång erfarenhet av tävlingar i Sverige. Och inte minst är du coach till Team Forever Fit by Better Bodies. Ja, stämmer. Hur länge är det som du har hållit på med haft teamet igång? Jag har haft det sedan 2010 i alla fall, tror jag. Så 2010. Det är väl 8 år. Ja. Och du är en av dem man ser oftast bak på tävling, tycker jag. Du är alltid där som ett tryggt stöd och en lugn hamn till dina atleter. Det är väldigt snyggt, tycker jag. Ja, tack. Ja, jag har inte, det är inte många tävlingar jag inte varit på. Oftast är som coach tävlande själv. Så, ja. Ja. Så vi är jättestolta att ha dig som vår tävlingsexpert i body varje månad som det har varit förut. Och även framöver så kommer du svara på frågor kring tävling till det våra läsare vill veta. Så att jag tänker att den här idag är inte avsikten att vi ska gå in djupare på någonting egentligen utan lite mer övergripande det folk har frågat om. Så jag kör helt enkelt. Kör. Nu kör jag. Ska vi se. Hur kan man bli medlem i ett team och får man vara med i ett team fast man inte kanske tänker tävla? Ja, alltså de flesta teamen tror jag faktiskt tar in. Eller de större teamen kan man säga. Det finns ju stora företag som har team som till exempel MS Watch och Gymgesisten. Och där tror jag att man kan få vara med och delaktig även fast man kanske inte tävlar direkt hela året. Även vårt stora team Better Bodies som jag är med i själv kräver inte att man tävlar varje år. Sen så finns det ju lite mindre privata team som mitt till exempel. Där vi endast tar in 10 stycken nya små nykomlingar per år. Och där har vi som krav då att de ska upp på scen. För att vi ska kunna begränsa oss helt enkelt. Så det är lite olika beroende på vilket team det gäller då. Mm. Men om man nu vill hitta ett team att tävla för. Om man inte har några direktkontakter själv eller via sin coach eller något. Så kan man gå in på ifbbsweden.se. Och så kan man gå in på registrerade föreningar för aktuella året. Och så ser man där var det finns föreningar. Så får man helt enkelt börja knappa på telefonen och ringa upp dem och fråga om det finns möjlighet att tävla för. Jättebra. Och ett bra engagemang och intresse för sporten borde kunna räcka, tycker jag, på några ställen. Så att, sen hoppas vi att man ska tävla, för det är ju faktiskt väldigt roligt. Fråga 2. Om man inte gör någon spraytan innan tävling, alternativt med en blekare brun färg, kan man då utesluta att bli placerad? Hur funkar det? Det är ganska viktigt här med tävlingsfärg, men det är också olika färg beroende på vilken gren man tävlar i. Vad ska vi säga, ju större och hårdare man ska vara, desto brunare bör man vara. Nej, men lite så här, som bikini ska man inte vara allt för brun, medan man kanske då i bodyfitness och i fysik och bodybuilding är brunare. Men det där kan då så sprayar en på tävlingen, så jag skulle verkligen rekommendera alla som tävlar att gå till dem som arrangerar spraytanning på tävlingsplatsen, för då får man i stort sett samma färg som alla andra på scen och det är ungefär det man bör ha så man sticker ut åt något håll. Det är inte för mörkt och inte för ljus. Så färgen kan förstöra i bedömningen om det är riktigt illa eller skiljer sig jättemycket från någon annan. Mm, jättebra. Fråga 3. Kan man bli neddömd på grund av för stor tävlingsbikini? Och det gäller ju egentligen faktiskt kanske här i sporten att man kan ha för stora byxor. Alltså... Neddömd och neddömd. Jag har inte hört så många fall som har blivit neddömda eller bortdömda på grund av sånt. Men däremot så ska ju allting se bra ut om man säger så. Det är likadant. Alltså helheten ska se bra ut på scen. Så om det är brallor som alltså inte. Om vi säger så här. Om det är bikinibrallor eller brallor tävlingsdräkter som inte håller måtten i ett regelverket. Då ja, kan man bli både neddömd och bortdömd. Men annars så tror jag det är mer att det ska liksom se bra ut i din fysik i övrigt. Så länge du håller reglerna. Mm. Total package. Yes. Överlag, ja. För jag menar, det,
Precis, reglerna säger väl inget om att man kan vara för stort, men det ska ju inte heller se ut som en blöja. Nej, exakt, det undviker vi. Ska vi se om vi kan göra den här kort, men vad är tömning och gör alla det? Ja, en tömning är ju, det innebär ju kort att man försöker dra ut så mycket vätska som möjligt från kroppen för att få sina muskler så synliga som möjligt. Så man vill alltså få bort vätskan som ligger mellan huden och musklerna och få in dem helst i musklerna för att då få ett hårdare, en hårdare fysik. Alltså ja, en illusion av en hårdare fysik, och det blir det ju generellt om man får bort vätskan. Det här är ju det är jättemycket laborerande med kroppen, vilket inte är jättehälsosamt alla gånger. Och ska man göra det här så ska man absolut ha hjälp av någon som kan det. Så man inte börjar laborera med vätskenivåerna och vätskebalansen i kroppen. För det är farligt. Ja, många gör det. Väldigt många. Jag kan nästan säga att säkert 90% av alla som tävlar gör det. Jag har inte gjort det varje gång själv när jag tävlat. Men det beror helt på hur hård man är inför sista veckan då. När man eventuellt påbörjar en tömning inför tävlingen. Är man tillräckligt hård och ser jättebra ut, så tycker jag det är ganska onödigt att hålla på att tömma. Framförallt för tjejer, framförallt kanske till bikini och så, där man inte behöver vara riktigt så hård. Då behöver man inte hålla på med vätskan. Ja, bra. Nu har vi två frågor kvar. Den näst sista lyder: hur kan man på bästa sätt förbereda sig psykiskt sista dagarna innan scen? Vad bör man försöka sätta mindsetet på och fokusera mer eller mindre på? Om vi börjar med det man inte ska fokusera på, det är ju framförallt sina konkurrenter. Och det ska man ju helst inte göra för mycket alls under dieten. Det är jättevanligt, framförallt när man tävlar första gången, att man är mer inne och kollar hur det går för alla andra på sociala medier än fokusera på sig själv helt enkelt. Och det skapar oftast både ångest och stress och lite panik för att man ser hur alla andra blir bra. Och det ska man ju veta, att alla bilder som läggs upp på sociala medier, de är alltid bättre än vad det kanske, snäppet lite bättre än vad det är liksom konstant i verkligheten i alla fall. Så att fokusera mindre på andra, fokusera mer på dig själv och se till att ha allting så klart som möjligt inför sista veckan, så att du egentligen bara kan slappna av och ha. Jag brukar inte säga att sista veckan, det är den bästa veckan på hela dieten, för då är liksom allting klart, då ska du bara glida in i mål. Så att fokusera på dig själv, fixa lite hår, gå ut med din bikini eller dina poseringsdräkter och sen så poseringsträna lite och vila och chilla helt enkelt. Bra råd. Avslutningsvis, efter tävling, är det något speciellt råd du skulle vilja ge där att man ska nästan förbereda sig på innan? Jag skulle säga så här, vägen till tävlingen kan vara tuff, men den svåraste vägen är oftast när man kliver av scenen, att komma tillbaka och landa efter en tävling. För då har man liksom den här, sin bästa, livs bästa form har man stått i, anser ju alla när man står på scen. Och sen ska man våga komma tillbaka till en normal och hälsosam kropp och ett vanligt liv igen. Det är ganska tufft. Så att där är det jättebra om man har sin kanske coach som stöttepelare även tillbaka. Liksom, så att man inte bara får hjälp med att komma i form, utan även liksom hitta balansen efter. Och jag har bland annat skrivit blogginlägg om det här som bara för förra veckan så ligger uppe på min blogg på NJI om hur man kan passa direkt efter tävlingen. Så där kan man gå in och läsa lite mer om det, så kanske kan vara lite hjälp. Jättebra, men, länken. Ja, och det, ja precis. Och det, men som sagt, lite, man pratade om det här med reverse diet, och det är lite det här att trappa upp lika långsamt, eller inte lika långsamt, men långsamt, precis som man gör på en diet när man trappar ner, så att man inte bara tappar greppet helt eller att man absolut inte vågar äta igen. Utan man måste liksom bara trappa upp det långsamt och rör på dig fortfarande, så tror jag att det kommer liksom. Jättebra. Bra, jag tycker att du har gett föredömliga svar. Jättebra, jättekul att kunna ge en övergripande blick av sånt som många funderar på inför tävling. Och jag ska säga att om folk är intresserade av att ställa frågor till dig, så går det jättebra att mejla in till oss på body.se. Ja, din mejladress redax@body.se, redax@body.se, och ställ frågor till Helene om det är fler saker ni undrar om tävling, så svarar hon i det både på nätet och i tidningen som kommer i april och framöver. Så med det så vill jag tacka dig så hemskt mycket, Helene. Tack så bra. Och så får vi helt enkelt ses backstage. Ja, nästa helg. Ja, det gör vi. Det är bra. Tack så mycket. Tack. Hej. Hej då.